när han kommer in här. Jag ska skriva. Oj. Hallå. Ja. Alla vill sitta där. Bra. Herr Gud, Himmel, Sjöhär.
Herren, ni hans fromma, och prisa hans heliga namn. Hela livet varar hans nåd. Därför så ska vi lovsjunga dig, Herre, utan att tystna. Herre min Gud, jag vill tacka dig för din vindlinje. Vi ska läsa ett bibelord också ur Matteus evangeliets femte kapitel, som handlar just om det eviga livet. När Jesus såg folkskarorna gick han upp på berget. Han satte sig ner och hans lärjungar kom fram till honom. Han började undervisa dem och sa: saliga de som är fattiga i anden, de tillhör himmelriket. Saliga de som sörjer, de ska bli tröstade. Saliga de ödmjuka, de ska ärva Guds rike. Saliga de som hungrar och törstar efter rättfärdighet, de ska bli mättade. Saliga de barmhärtiga, de ska av Gud få möta barmhärtighet. Saliga de renhjärtade, till de ska se Gud. Saliga de som håller fred, de ska kallas Guds söner. Gläd er och jubla, er lön blir stor i himlen. Amen. Vi ska nu läsa upp namnen på de fem utav era vänner som har lämnat detta jordiska. Först då Bengt Sigström. Björn Håkan Tyvärr. Willy Wilhelmsson. Och Roland Larsson. Och må nu Gud låta sitt eviga ljus lysa för dem. Och de vila i frid intill vår Herres Jesu Kristi dag. Och må de en gång i Guds eviga himmel få möta Gud. Amen. Vars ansikte tidsåldrar flyr och släkten kommer och försvinner. Du som är deras styrka, som arbetar och lider på jorden. Deras salighet som du har bärgat hem till dig. Du omger oss här på jorden med skaran av dina trogna vittnen. Dig vare lov för det heligas stora gemenskap. I åminnelse bevara inom alla som har kämpat trons kamp. Alla som har dött med din frid i sina samveten. Och särskilt de som i livet har stått oss nära. Helga oss i din kärlek. Led oss i ditt ljus.
och ge oss sist del i det eviga. Med hela din stridande kyrka på jorden och med din triumferande kyrka i himlen prisar vi ditt heliga namn och lovsjunger Gud ditt lov. Amen. Och så ber vi tillsammans bönen Fader vår. Fader vår som är i himlen, helgat var du ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himlen så på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta den oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten evighet. Amen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ska vi som avslutning sjunga en psalm som jag tror att vi också kommer ihåg. Psalmen 42. Då sjunger vi den första och den sista versen. Och den som är lite notkunnig ser att det är lite nya noter. Men vi sjunger på det gamla sättet, det går lika bra. Och vi sjunger första och sista versen. Och den sista versen har en stjärna. Då kommer vi ihåg att skåla den också i nästa år. Jesus är Petrus fritt namn. Och vi har en nöd på säkra. Thank you.
Thank you.
Sitta bort vid tåret, tror jag. Ingen har bestämt att vi ska sjunga den fjärde låten i den hörna hörna. Ju bättre dag för dag.
från mig en sådan stund som jungfrun på jungfruns sund. Jag ringer upp mig en sådan stund som jungfrun på jungfruns sund. Jag håller i mina armar så många ljuvliga värmar, men ingenting än så ljuv och rum som jungfrun på jungfruns sund. Thank you.